Sådär. Hej, mina vänner. Jag ser ut så här i just det här spelet. För att jag är fattig. Och därför sitter jag här. Och därför har jag en filt. Därför har jag bara en stege. Stege som jag ska ha där. Och så kan man klättra. Kan jag klättra? Kan titta på stenen. Jag ska bo i en lägenhet här. Nej. Det är någon som bor där. Kan vi få bo på den tillvåning? Ja, den här vill jag bo. Här vill jag bo. Här vill jag bo. Nej, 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 nej. Okej, här kan vi då inte bo. Ja, alla beställningar med. Ja, men nu ska vi lägga upp en bil här. Och jag tänker att vi ska ta en cool bil. Kanske den här. Vad är det här för bil? Den här är för konstig bil. Jag måste tvätta den. För den var konstig. Jag måste tanka den. Nej, det måste jag inte. Jag måste verkligen tvätta den. Där. Först gör vi så. Ser du? Coolt spel! Mamma! Kan du säga saken när jag tar efter? Kär! Men! Här! Och då! En slags dubbelmaskin här. Eller vad som händer. Det är en biltvätt. Det är en biltvätt. Jag såg faktiskt inte. Ja, nu ser jag. Du vet, det blir sådär när mamma och pappor ska förstå. Men nu ser jag att det är en bil som är en biltvätt. Men nu stannar det upp. Jag vet att alla kommer tillbaka och fortsätter. Mm. Vi ska backa. Vad är det då? Vi smäller. Ha! Jag ska åka. Jag ska åka flygplan. Och dessutom ska jag bo här. Jag ska skaffa ett hem här. Här ska jag bo. Alltså är det hon som tar min bil hela tiden? Var ska jag bo? Ja, vi ska
åka flygplan. Och ska resa till Danmark, eller nej, vi ska resa till Grekland. Vi ska åka till Grekland idag. Åka till Grekland. Här ska vi se. Nu ska jag gå in och åka till. Här är det en hund. Hoppar i soffan. Yay! Vad hände? Okej, det verkar som att jag blev. Här är min bil. Jag hoppar här inne i bilen. Min bil. Här är mitt hem. Här är mitt hem. Sådär. Ingen kommer in igen. Bra. Jag håller en bok. Jag dansar en kyckling. Wow. 3, 2, vad ser jag? Där, vad snabb jag är. Jag vill gå ut. Jag vill gå ut.
sådär. Så till så att den låg. Den här videon är bäst. Nu har jag lagt upp videos nästan varje dag. Med de här grejerna. Och så när jag ska gå till skolan. Jag är ett litet skolbarn. Det är min hylla. Det är min hylla. Okej då. Oh. Brandalarmet går. Åh nej. Måste stänga av det. Vilken tur. Vi måste. Jag är mattant. Placera utav det. Placera. Placera där. Nej, nu ska jag ha den av. Vad säger du? Klus. Ja. Jag vet. Man trycker rätt kod. Så gör man koden. Lära dig. Det är en svår kod. Så ingen typ kan komma på den. Nej, jag behöver inte. Till men vänta, sådär. Vi ska restro boys. Här kissar man tydligen. Vänta, man måste sitta. Men kan man se det? Efter Roblox. Ja men bra. Ja. Åh, jag ligger nu för fan. Jag ligger här. Stretcha. Det är så mamma spelar. Men vi ska ändå inte spela tillsammans. För jag vill inte spela med dig. Du kan ju spela till det där själv. Men jag ska bjuda in dig. Om jag ska resetta. Om jag resettar karaktär. Då kommer jag hamna precis där villan är. Vad är Wilhelm? Vad är du? Jag är där. Vad är du någonstans? Är vi i de här glasgolvet? Ja. Är vi då? Vad är du? Vart? Men jag är ju här. Men det gör ju ingenting.
Nu har det börjat regna, William. Hej då!